Ja, men då har vi Lovisa Danielsson som har vunnit pris för årets prestation inom Special Olympics här uppe. Grattis! Tack så jättemycket! Vad tänkte du när du hörde ditt namn ropas upp här nere under middagen? Jag blev som klass som sagt var jätteglad och överraskad och tänkte åh shit. jag trodde inte att det var sant, men jag förstår ju att de har tyckt att det var jättekul att jag tog en OS-guldmedalj. Det var riktigt stort och det värmde väldigt gott i mitt hjärta när jag fick höra att de hade utsett mig som årets prestation. Ja, men precis. Ja, du tog en medalj under Special Olympics World Winter Games i Österrike. Mm. Och det är ju längdskidor. Mm. Varför längdskidor? Dels tycker jag att det är jätteroligt att åka och dels så känner jag att jag mår så bra när jag åker längdskidor och jag tycker om att träffa nya människor och få nya kompisar. Man får lära känna andra och åka runt på läger och vara med på olika, bo på hotell och alltså helt jättemycket överhuvudtaget är det. Vad skulle du säga att längdskidåkningen har betytt för dig och betyder för dig? Ja, det betyder väldigt mycket att få träffa nya människor överhuvudtaget. Det gör det verkligen. Och, för det första så är jag så glad över att mina föräldrar, eller mamma och pappa och mina syskon och Kristina Göransson och min goa och underbara Pia som jag hade som assistent på Kövla skola. Så var hon som lärde mig åka längdskidor från allra första början egentligen. Mm. Vad är den stora skillnaden hade du sagt på nu när du tränar längdskidor och innan när du inte gjorde det? Jag tror att jag har fått bättre kondition. Jag har lärt mig mer teknik och jag känner själv, eller skillnaden, att jag har blivit riktigt duktig att åka och det är helt annan, alltså tekniskt och ja, att jag ser glad ut helt enkelt under tiden jag åker och strålar verkligen att det här, yes, det här är livet, det här jag verkligen hittar min grej. Jag känner verkligen att det är så. Hur viktigt var det för dig att vinna det här priset? Vi hade ju några andra duktiga Special Olympics-deltagare där nere. Alltså det här är ju ett stort minne för livet. Verkligen. Det betyder riktigt mycket för mig. Jag kommer känna mig oerhört stolt över mig själv och för alla runt omkring mig som har hjälpt mig. Och så att jag står här idag och har kommit så här långt, om man säger så. Det betyder jättemycket för mig. Lovisa, tack så jättemycket och grattis än en gång. Ja, tack så jättemycket.